Vad var det för låt du skulle spela? Den heter Soul of the Fortune. Och nu har det blivit dags för Jens. Ni vet han som åt korv i kön. Jag vill ha en korv. Tack. En korv? Han vill ha en korv. Vi får hämta en korv. Men ingen senap och ketchup. Ingenting. Ingenting? Stopp! Ingenting? Den är bra som den är. Ja, okej. Okay. Du fick en korv där ute i kön? Ja. Ja, behöver du något mer? Nej. Nej. Stort lycka till nu. Tackar. Kom igen, Jens. Hej! Hej! Välkommen. Är du nya Alexander Rybak? Inte riktigt, men liknande. Jaså? Kan bli. Ja. Men min stil är annorlunda. Byxorna, 70-tal. Fast det där är jättemodernt nu, det vet du va? Ja, jag har sett det många som... Ja. Mm. Så vad heter du? Jens Stenberg. Men du, vad jobbar du med i vanliga fall då? Snickeri. Okej. Okay. Och nu känner jag vill göra något annat. Ja, ja, ja. Jag är faktiskt jättenyfiken. Vi är redo, tror jag. Ja, vi är redo. Jag kör igång. Ja. I have often told you stories about the way I lead the life of a drifter waiting for the day. Those days I thought my eyes had seen you standing near. Though blindness is confusing, it shows that you're not here. I guess I'll always be a soldier of fortune. Yeah. Du är verkligen superhärlig. Ja. Ja. Du är ju häftig, men så tror jag inte Idol är rätt plattform. Jaha. För mig är det ett nej. Jaha. Ja, det blir nej från mig också. Jaha. A big groovy 70s no for me too. Ja. Men tack ska ni ha. Tack, tack själv, Jens. We may win, but we will never be here again. Tja, Jens. Hej. Hur är läget? Det är bra. Är det det? Mm. Hur gick det där inne då? Jag kom ingen längre. Ja, det stod stopp här. Ja. Hur kommer du fortsätta sjunga? Ja, ja. Självklart. Bra jobbat här. Och det är nog inte bara sången Jens kommer fortsätta med, utan också fiolen.